Ja, William Kaiser. Du får gratulera till första mål i Hockeyallsvenskan. Ja, tack så mycket. Varsågod. Och sen till det distra. Torsk med 5-3. Ja, det ska naturligtvis inte hända när vi leder med 3-0. Så att, ja, det är lite besvikelse just nu. Ja. Det svåraste som finns att leda med 5-3, eller 3-0, eller? Ja, det sägs ju så, men jag tycker vi ska kunna hålla det ändå. Så. Varför inträffar en sån här grej? Ja, det börjar ju med att de gör mål i powerplay där. Då är det väl ingen fara på taket direkt. Sen när de får in 3-2 där, så när vi ligger som vi ligger och förlorat ganska mycket, så är det klart att vi blir lite nervösa och stressade och sådär. Och då tappar vi lite vårt grundspel och blir lite ängsliga. Hur jobbar ni på sådana här grejerna i laget? Ja, vi försöker väl ändå att prata om att ta det ganska lugnt och inte bli just stressade när vi släpper in mål. Det är lättare sagt än gjort liksom. Ja. Känns det som att det ger någonting i alla fall, även om vi torskar nu idag? Att det liksom... Ja, men absolut. Jag tycker vi spelar bättre och bättre rent spelmässigt. Sen de senaste matcherna kanske vi inte har fått in de här målen som vi har velat, men vi har ändå haft friläge, vi skapar ju ganska mycket chanser. Så släpper vi ju till för mycket bakåt också. Spelmässigt tycker jag ändå det går åt rätt håll. Din egen insats är långt? Ja, men jag tycker den är helt okej ändå. Tycker jag spelat upp med från match till match, började väl lite trevande, men tycker väl att det blir lite bättre och bättre. Liksom hela laget. Ja. Idag spelar ni bra. Men det är jättebra att du ska sluta. Ja, tack så mycket.